Oh! Tank som stod bak i basen sprängde allt. Allt i tank som fanns i basen. Come on, I'm here. Fuck you, Banzai Shorts, motherfucker! Pardon. Och i luften. Ja. Fast, alltså. Det... Hur dör han inte? Banzai Shorts! Det kom en bi... Du såg rolig ut och... There he is. Oh, Banzai Shorts, motherfucker! Banzai, motherfucker! Oj, oj, ja, det var timme. Banzai Shorts! Fuck you! Så här är jag inte så... Motherfuck, vid tornet! Oh, jävlar vad många nazis! Banzai Shorts! Men, ja, tänk dig nästan det. Bayonetta! Poison gas! Might bad out of nowhere. Fuck you! Fuck you! Motherfucker! Någon miljon dollar. Det räcker med att Daniel bullshittar lite så lämna... Man. Fuck you! Som det gör eller? I'm a Banzai Shorts, motherfucker! Alla den här... Och så brans... Åh oh, nej, du går ingenstans. Fuck you, din jävel! Ja, så... Nej, är du! Fuck you! Motherfucker! Kom back här! Det är alla som går mot dem nu. Nej. Nej, de sa att de skulle göra... Man kan inte sluta! Fucking din jävel! Kan ni dö, eller jävla... Hitta honom! Svinhund! Det låter som hans. Fuck you! Ja, du dör. Skriva honom! Fuck you! Jag kan tydligt inte börja nästa. Nu har du blivit död! Han står inne på det. Fuck nej, you, din jävel! Nere, nere, nere. Fucking cunt! Bra, Daniel. Det ligger en jävel där, men det kommer tre upp. Fuck you! Alltså, seriöst! Jävla oss. Fumma man med vapnet då? Fuck you! Och då så... Ja, dö! Oj, fuck you! Hej! Du ska dö! Jag hoppas jag tog någon. Fear me! Åh! Åh! Oh! Oj, oj, oj! Vem är det som är här? Du ska fucking dö! Just det! Vad gör du där inne i huvudet? Rakt på honom. Kant! Åh oh, nej, du går ingenstans! Blås av din jävel! Hej, Hans. Alltså, what the fuck? Oh, ho, ho! Motherfucker. Alltså... You little shit. Hey, grabbar, jag tar hand om detta. Öppna den door. The door is open. The door is closed. Där kom, oh, jävlar! Det kom någon som bajonetta mot mig! Är du död eller? Fuck! Fuck! Ej, ej, det är kaos! Men ladda om då! Fuck you, dog. Jag var så säker.